Småbolagsindex det gick 7 procentenheter sämre än börsen i stort under 2025. Och inför det nya året så pratade många om en vändning för småbolagen. Men den har helt uteblivit. När kommer revanschen för småbolagen? Ja, jag ska prata mer om med Stefan Roos från Origo Fonder. Varmt välkommen till EFN. Tack. När vänder det för småbolagen? Nej, men som du sa, de flesta bedömare, även vi, trodde att det här skulle bli en starkt småbolagsår. Och vi tror egentligen det fortfarande, men det har blivit en jättedålig start. Och det som är anmärkningsvärt är att det här verkar vara ett svenskt fenomen. Vi följer hela Norden och vi ser inte alls samma trend i Finland, Norge, Danmark. Och vi ser inte det i Europa eller USA heller. Alltså, där går småbolagen i linje eller till och med bättre än de stora bolagen. Så någonting i Sverige har blivit fel helt enkelt. Vi har ju bland annat en graf på det som vi kanske kan ta upp hur det här faktiskt presterar. Och hur genererar man alfa egentligen i en sån här marknad? Ja, vi på Origo har ju flera fonder, men vi har ju också möjlighet att blanka aktier. Så vi egentligen är inte börstrenden. För oss är inte det viktigaste att börsen ska upp eller ner, utan vi försöker alltid hitta bolag som avviker på lite sikt. Inte trading utan på lite medellång sikt. Så jag tror ju spretigare börsen är, ju viktigare är det med analys. Och gräva djupt i bolagen, försöka vara lite före marknaden, försöka se förändringar i bolagen. Titta mycket på balansräkningar för att där kan det ibland hitta saker som sen slår igenom i resultatet. Många bolagsbesök helt enkelt. Och här ser vi då de här graferna som vi nämnde, och det är Carnegie Small Cap Sweden Index kraftigt ner mot OMXS30, medan USA då småbolagen håller takt med S&P 500. Nu är det kanske lite förändrat idag, eftersom igår kväll så var det otroliga sättningar i vissa större bolag också. Så att, det händer saker varje dag, men den där vänstra bilden med OMX30 som sticker upp där, småbolagsindex ligger still i stort sett och slår det. Men det där gapet är ju extremt ovanligt, att det blir såna där gap. Och eftersom det bara är i Sverige vi ser det där gapet, så ser jag att det här är inte fundamentalt drivet. Nej. Det är inte så att Sverige som land, eller för det första så är våra bolag väldigt exportinriktade. Så att de påverkas ju mer av vad som händer i Europa än vad som händer i Sverige. Kan det här ha delvis att göra lite grann då med kronförstärkningen som vi har sett? Den har spelat in säkert. I stort sett i varje rapport så läser vi om hur valutaeffekterna har slagit negativt. Så att men jag tror inte det som är grundorsaken, för att jag tror att det är tekniska flöden, uttag och omallokeringar som har pressat svenska småbolag. Och kommer det då en rapport mitt i allt det här som tar upp både bra saker och dåliga saker. Det dåliga har varit valutan. Då tar man det som en anledning liksom, att då går den aktien ner lite mer än vad den skulle ha gjort. Så jag tror inte att det är fundamentala förklaringar i första hand, utan det blir som en bieffekt. Skulle du säga att det finns en dissonans mellan kursutvecklingen i flera bolag, hur aktierna har presterat kontra hur bolagen faktiskt mår och går? Absolut så. Vi noterade ju liksom 2024 var ett svårt år för många small- och mid-cap-bolag. Men det blev gradvis bättre. 2025 var definitivt en vändning om man tittar operationellt. Det är en klar majoritet, kanske 70-75% av bolagen har lämnat det värsta bakom sig och marginalerna är på väg upp. Man har fått kostnadskontroll. Man har till och med i många fall höjt sin guidance på försäljningen. Och det rimmar ju med att världskonjunkturen har blivit lite bättre än vad alla har trott. Så bolagen är på väg uppåt, men kurserna är på väg neråt. Så vad beror den här egentligen, vad säger man, om vi tittar på värdering. Vi har ju en graf bland annat som pratar om värdering. Och då ser vi ju hur de nordiska småbolagen värderas egentligen i stort sett. Vill du berätta lite? Ja, vi är tillbaka på vi är något under det historiska snittet kan man säga just nu. Vi visar båda graferna. Och för några år sedan så hade vi småbolagen som handlades med premium, alltså klart över de stora bolagen. Premien var uppe på 30% och till och med lite mer än så. Och då förklarade man det med att men det var mycket snabbare vinsttillväxt. Men nu är den premien borta och det är till och med en rabatt. Och efter den senaste raset nu i januari så är det kanske 15% rabatt på småbolag mot stora.
Men vi har kvar den snabbare vinsttillväxten. Den bilden har inte förändrats. Och den bilden har vi också i en graf här, hur det ser ut för småbolagen och vad analytikerna ser egentligen som förväntar sig i vinsttillväxt framåt. Ja, den här bilden kommer också från Carnegie då, för att ge cred till dem. De förväntar sig ungefär 25% vinsttillväxt för small och midcap nu det här året 2026. Och 25% är kraftig vinstuppgång. Nu får vi väl se om det faktiskt blir så högt. Ja, men precis. Det kan ju vara så att de måste revidera ner senare. Det kan vara så. Känslan just nu, det har kommit några blandade rapporter här sista veckan och känslan just nu i marknaden är väl att den här siffran kanske är något hög. Den ska ner lite, men om vi jämför dem med stora bolag som ligger runt 10% vinsttillväxt i år så kanske vi även får ta ner den siffran någon procent. Och det intressanta är skillnaden. Du har 25% tillväxt mot 10% tillväxt. Det är fortfarande en klar fördel för småbolagen. Och om du tänker på att värderingen har gått från premie till rabatt och att världskonjunkturen är på väg uppåt, då får du en väldigt ljus bild av småbolagen. Ja, allt annat lika så ser det ju väldigt ljust ut som sagt. Ja, men det är inte det vi ser på börsen just nu. Så det leder mig tillbaka till att det är mycket tekniska saker i marknaden just nu som är svåra att greppa. Skulle du säga kanske att det har att göra mycket med då flöden i sånt fall, det som du nämnde lite innan? Flöden är ju det som styr på kort sikt. Mer säljare än köpare just nu. Och var kommer de ifrån? Det är väldigt svårt att veta, men vi har sett en längre trend där man har tagit ut pengar ur småbolagsfonder bland annat och gått in i globalfonder och i USA-fonder. Och här ser vi en bild på det. Uppe till den högra bilden där så är det 5 negativa staplar i rad nu. Och de där pengarna har gått in i framför allt globalfonder. I Nvidia och allt som egentligen, för det är det som utgör väldigt mycket av de här globalfonderna. Precis, och det drivs av massa olika saker, men det har varit en AI-hype. Många stora allokerare, det kan vara försäkringsbolag, det kan vara olika typer av kapitalförvaltare. De har prioriterat det här området, alltså USA egentligen. Så det är en sak. Så flödena är troligtvis negativa, men nu har det varit 5 år i rad med negativa. Det är extremt ovanligt. Jag tänkte precis säga, det är inte så vanligt va? Det är inte alls vanligt. Har du upplevt det tidigare? Nej, jag har aldrig upplevt att vi har 5 år i rad tidigare. Och jag har aldrig upplevt en sån här dålig småbolagsstart på börsen heller. Januari kan vara lite skakig ibland och gå ner därför att det var ofta lite rally i slutet på året. Och sen, tomterallyt och så får vi en backlash i januari, så det är inte helt ovanligt. Men den här typen av sättning är ovanlig. Så att det är flöden. Sen har vi en del andra, tror jag, saker som sker i Sverige. Vi har i höstas så flög flera Sverigefonder ut från PPM-systemet. Och då var det mycket portföljallokeringar som skulle göras och man skulle ändra och så vidare. Och då kan det bli att vissa småbolagsposter som man äger blir hängande kvar i marknaden. Och nu pågår ju även en upphandling för småbolagen. Nu pågår en upphandling. Det kommer ju längre fram. Precis, under våren kommer det bli klart vilka småbolagsfonder som kommer vara kvar och vilka som kommer in i PPM. Hur mycket brukar det påverka eller slå mot? Det är väldigt svårt att veta hur mycket det påverkar, för det finns inga siffror att titta på. Utan det är bara en känsla egentligen. Om man pratar lite med folk i branschen så har det påverkat. Men sen har vi då AP-fondsystemet görs om just nu i den här stunden idag. Eller under december och januari håller man på att titta på vilka fonder som blir kvar och hur de ska jobba tillsammans. Det finns en risk när stora portföljer slås ihop att det just är småbolagsinnehaven som det blir lite överhäng och lite press på. Så att jag vet inte om det har påverkat, men det har vi just nu också. Så att det är många sådana här saker, tror jag, som har gjort att Sverige sticker ut. Ja, precis. Och likviditetsverktyget som är på gång, som sagt. Det är på gång. Fonderna får nya regelverk kring hur man sköter likviditeten i fonderna, lite enkelt uttryck. Och jag har ingen jag har aldrig hört att det här skulle ha påverkat just nu. Men det kanske har det gjort för någon aktör. Va? Unknown unknowns, som man säger. Ja, exakt. Så men allt det här är ju rätt spännande, för är det så att man tror att den fundamentala bilden ändå är gradvis bättre och bättre, som vi tror. Och sen är det en massa tekniska saker som har stört bilden i december och kanske januari och eventuellt februari. Men sådana brukar ju läggas efter ett tag. Fundamenta brukar ta över till slut. Vinstutvecklingen brukar vara det ledande på lite sikt.
Så att, det är rätt spännande tider. Tycker jag också. Tack Stefan för att du gästade och tack till dig som tittat. Och missa inte Börslunch klockan 11.45. Hej så länge.